Sådär, nu har vi varit ute och bett för sjuka, botat sjuka idag här på Gränby centrum. Så Aron och David har fått komma ut på en kickstart. De verkligen fick se Guds kraft verksam genom deras händer när de ber för sjuka. Och vi har lyckats filma några av de här tillfällena som vi kommer lägga ut här nu, så ni kan få se. Men det har också varit en hel del andra mirakel som har skett då när vi har bett. Och vi har även fått dela evangelium med många. Det är ju det som är huvudsyftet med det vi gör, att få ge hela evangeliumet till människor. Och jag vet speciellt det var två muslimska tjejer som jag träffade som blev så berörda när vi gav dem det hela evangeliumet, berätta om vad Gud gör idag. Och man märkte hur de blev berörda att det här är Gud. Och jag talade in lite profetiskt i deras liv också, att de skulle be Jesus komma till dem i drömmar, så att de verkligen fick se sanningen, vem han är, och att han skulle uppenbara det för dem. Och men jag såg hur det bara träffade deras hjärtan. Och det som också var härligt, det är att Aron och David fick vara med och se idag här nu vad det innebär att gå ut och predika på det här sättet. Så att de också fick, som Jesus gjorde, man gör lärjungar. Det där handlar om att ibland kan det vara bättre, du kan lära dig mer på 2 timmar på stan eller på ett köpcentrum, du kan göra på ett halvt år på en bibelskola. För att när du får praktisera det här då på ett verkligt sätt då, det fick de göra. Och de tyckte det var härligt också att komma ut och göra det här. Och det var ju flera stycken som blev helade då, från magont och knäont och andra saker som har hänt här idag då. Men det är ju inte alla som vill bli filmade då. Men det är fantastiskt, och jag bara uppmuntrar er också att om ni vill göra det här, så hör av er, så tar vi med er ut på en kickstart. Gud välsigne er. Hej Aron och David. Hej. Nu ska vi ut här och ge er en kickstart här på Gränby centrum. Ni ska få be för sjuka, och ni kommer få se dem helade. Och ni kommer få dela evangelium. Ska det bli spännande? Ja. Så inom 10 minuter så kommer ni ha bett för den första som blir frisk då. Så vi kommer göra det i en video, så får vi berätta lite mer. Ha det bra! Hej! Nu har vi frågat dig om du har någon smärta här i kroppen, och du sa att du har ont i din rygg. Ja. Så David, han ska bara be lite kort för dig här nu. Så bara be nu korta, David. Så bara känn efter. Du blir bra, va? Ja, precis. Är det helt bra eller? Ja, nej, precis. Ja, precis. Prova en gång till bara, så får vi se. Så. Känn efter, får vi se. Alltså, vi gör det hela tiden, va? Det funkar, va? Så det är fantastiskt. Du är bra, va? Ja. Fantastiskt, ja. Jo, men det är så. Det här var din dag. Det är så, vi är troende, vi är ju kristna. Ja, jag har förstått det. Ja, okej. Okay. Vi kunde vara muslim eller vad som helst. Men. Så, men det står ju i Bibeln, när man ber i Jesu namn, Så blir folk helade, va? Och vi gör det här hela tiden nu, och vi har sett att det verkligen fungerar. Så. Ja. Är det okej om vi lägger ut här på, vi har en YouTube-kanal att vi lägger ut också på YouTube. Ja. Går det bra? Ja. Så. Du mår bra nu? Ja. Kanon, det är underbart. Så, fantastiskt. Ska du be här nu för, vad heter du? Arne. Arne, för Arne här nu. Han har diskbråck här, så vi ska be för hans diskbråck här. Diskbråck och artros. Och artros. Ja. Okej, då lägg handen på och be bara på ryggen. Så, ja, känn efter. Det var bättre, va? Nej. Inte? Ibland får man be ett par gånger bara. Så bara lägg på han en gång till bara lite kort. Jag måste vara hela det. Så. Hur känns det? Känns det konstigt? Men känn efter om det är bättre. Jag känner fortfarande det är kvar. Ja. Be en sista gång bara. Ibland får man be några gånger, så försvinner det. Känn efter en gång till bara. Det känns bättre. Ja, vad bra. Sådär Aron och David. Nu har vi varit ute här i ett par timmar på Gränby centrum och bett för lite människor. Och du David, du var för en kille som hade varit med om en olycka på en motocross. Ja. Och som hade ont i ryggen där då, i en lång tid. Och vad hände? Nej, men när jag la händerna på hans rygg och bara bad en kort bön, så blev det hela. Ja, det är fantastiskt. Hur kändes det då att få komma ut och göra det här? Det var kul. Ja, det var kul, va? Du trodde inte att det skulle kunna hända innan du gjorde det, va? Nej. Ja. Men nu vet du att det kan ske. Vi har också sett en del annat som har hänt här. Hur kände du att det var? Ja,
Härligt. Ja, ja. Ja, det är fantastiskt. Och Aron, du har varit med en gång tidigare också. Hur tyckte du att det var att be för sjuka idag? Jättekul. Det var kul? Mm. Ja. Du har fått se några bli botade också när du lade händerna på dem. Mm. Ja. Vill du göra det här fler gånger? Ja. Ja. Vi bara tackar Jesus här för det som hänt här idag. Så hur många har vi sett som blivit helade här idag ungefär, tror du då? Sex stycken någonting, ja. Det är lätt man tappar räkningen när man är ute så här. Men härligt att vara ute med er, grabbar. Bara tacka Jesus för det här då. Och så fortsätt ni följer. Underbart. Om du känner att det här är någonting för dig, att du vill komma ut och vara med på sån här kickstart, så kontakta oss. Du kan gå in på thelastreformation.com och där har du mina kontaktuppgifter, Peter Ahlman, och då även Torben Söndergaards kontaktuppgifter. Så hör av dig om du vill. Gud välsigne er.